Så, då ska vi se vad eleverna hittar på i konceptet Balance. Oj, de hållde visst på med avslappning där inne. Men vi går ut till skolgården istället och tittar vad de gör där. Vad brukar ni göra när ni gör balance? Balance, man brukar ta det typ lugnt, man brukar prata, man leker ganska mycket. Vad tycker du är roligast när ni gör balance? Att man har kul. Att man kan prata med sina kompisar och ha det ganska roligt. Vad gör ni för något? Vi kör kull. Vad gör ni då då? Kör ni bara vanlig kull? Vi kör banankull. Om man blir fångad ska man formas som en banan. Om man vill bli rädda måste man säga skala banan. Jobbar ni med screenmätaren? Ja, det här är en screenmätare och den räknar steg. När man går eller springer räknar en steg och varje gång man har gjort många steg får man en plupp. Känner du någon skillnad i kroppen när du har rört på dig? Ja, man känner sig varm och glad och det är roligt. Är det lättare att koncentrera sig sen då i skolan? Ja, det är det faktiskt. Så i balance, då får barnen och eleverna aktivera sig fysiskt. Men också ta det lugnt och återhämta sig. Det känns ju viktigt sen när de ska fokusera.